var det dags för äventyr igen, damer och herrar. Just nu befinner jag mig utanför klättercentret och tänkte träffa en tjej som heter Matilda. Hon är en extremt, extremt duktig klättrare. Och hon tänkte visa mig lite hur man gör här inne. Och sen så ska vi dra iväg till ett riktigt berg och klättra utomhus. Och det har jag aldrig gjort förut, så det kommer bli väldigt, väldigt intressant. Så att vi kör på med kalket, så går vi in. Jag ser ni redan. Hej! Hallå! Hej, hur är läget? Det är bra, det är bra. Ja, nice. Bra, jättebra. Ja, vilket jäkla gym alltså. Eller hur, visst är det... Ja, det är helt galet. Stort, jättenice. Jag blir ju lite höjdrädd när jag kollar upp. Ja, det brukar bli så när man kommer dit första gången. Ja. Shit, jag är väldigt spänd. Ja, som jag fattat det, så vi ska alltså värma upp eller köra lite här, så ska du lära mig. Och sen så ska vi dra iväg till ett riktigt berg. Exakt, så jag tänkte vi värmer upp lite här och går igenom the basics. Mm. Och sen så åker vi ut och kör, så får du applicera det på en riktig klippa. Okej, okay. Jag har aldrig klättrat på en riktig klippa. Jag har klättrat på så här klättergym när jag var liten. Men ja, spännande. Kul! Då kör vi med uppvärmning direkt då. Yes, så vi kan gå upp till gymmet där uppe. Ja. Jag heter Matilda Sädlund och jag är 29 år och bor i Stockholm. Och jag är professionell klättrare. Jag gillar med klättring att jag får liksom utmana mig både fysiskt och mentalt. Och det handlar väldigt mycket om problemlösning. Man måste vara kreativ på väggen samtidigt som man gör något väldigt fysiskt med kroppen. Och jag klättrar ju mest utomhus fast jag tränar inne. Och när man är ute så får man vara på helt sjukt fina platser. Och att kombinera det med att liksom göra coola grejer på väggen i sjukt fina miljöer och ofta med personer som är mina bästa kompisar tycker jag är oslagbart. Vår nästa gäst är en av världens bästa klättrare och för en tid sedan så blev hon historisk när hon som första kvinna i Norden klarade av det som många beskriver som nästan omöjligt. Ingen annan kvinna i Norden har klarat det här tidigare. Varmt, varmt välkommen och jättegrattis Matilda Söderlund. Tack så jättemycket. Så häftigt. Hur känns det när vi säger det här, att höra det? Nej, men det låter ju lite sjukt. Yes, då är vi uppe i gymmet. Ja. Så jag gör ju vanligtvis en väldigt lång uppvärmning. Okay. Men jag tänker att du kan få testa på en liten del. Helst. Av det. Ja. Jag blev trött att gå på trapporna. Men så det viktiga i klättring, det är typ rörlighet. Ja. Så man kan vara smidig på väggen och vara i så här konstiga positioner. Ja. Styrka, så man kan dra och ha bra core-spänning. Och sen att man kan koppla ihop allting. Så att liksom hela muskelkedjan går från fingertopparna till tåspetsarna typ. Okay. Ja, så att man kan använda hela kroppen så inte bara är att man drar med typ armarna. Ah. Och sen fingerstyrka. Och sen så fäller man ut benet på sidan och får fram det så här. Och sen lutar bakåt så mycket som det går. Och sen kommer in med benet så här. Nice! Bra ju! Och sen dra neråt så här. Och försöka spänna kåren samtidigt så man har bra hållning. Så... Och så kan du försöka spänna kåren samtidigt så du har bra hållning. Det har jag inte. Nice! Nice! Du kan få testa att hänga lite i de här greppbrädorna som det kallas för. Så det här är Så här gör man liksom specifik träning för fingrarna. Ja. Så då finns det liksom olika storlekar på de här listerna. Jag tänker testa den svåraste direkt. Ja, det skulle jag inte rekommendera. Jo, men jag måste. Det är lite så jag funkar. Okay. För att då vet jag om det inte funkar, då gör jag inte det igen. Ja. Så okej, okay, på den här, du höll ju faktiskt den som var den minsta där. Okej. Okay. Ja. Får man hålla tummarna där, är det fusk? Ja, det är fusk. Det är fusk. Ja. Det gjorde Wow! Ja! Bra! Ja. Nice! Det här kommer gå jättebra idag, tror jag. Det där är imponerande. Visa den på andra sidan också. Ja, den här har vi 6 mm. Oj. Och den här, hur med var den där då? Den här kanske är 10. Oj. Det är typ inte ens att hålla på. Ja. Nej, de är väldigt små. Det här är ju helt sjukt. Nej, det här är helt omöjligt. Ja. Du måste, kan du visa? Ja, jag kan testa om jag är tillräckligt varm. Okej. Det där är helt sjukt. What? Det kanske skulle flexa med såna här också. Och nu inte. Nej, jag vill inte ens försöka det. Jag kommer att riva av mig nagelbandet. Ja, det är helt sjukt.
Men vadå, alltså, du måste ha extremt stark sån nyp. Ja. Kan vi säga sån nypa min arm? Nej. Du känner hur stark den är. Nej, men jag är inte så stark så. Jo, det tänker jag. Jo, det var det. Ja, men nu känner jag mig lite mer uppvärmd. Nice, då ska vi gå och klättra lite då. Ja. Jag är lite impressed ändå att jag klarade den här, som var 10 mm. Hoppas Matilda är stolt över mig också. Det är därför jag är här. Gör Matilda stolt. Då ska vi klättra. Ja. Men så som det fungerar in i en klätterhall är att man följer samma färg på greppen. Och när man bouldrar, som det kallas när man klättrar utan rep på de här låga väggarna, så kallas det för ett boulderproblem. För det handlar om att man ska då lösa problemet för att komma till toppen. Och följa färgen. Exakt. Nästan det viktigaste att tänka på, det är fotplaceringarna. Ja. För det blir väldigt lätt att man liksom vill dra mycket. Speciellt om man redan är stark som du är. Tack. Men det är lätt att man liksom börjar dra och använder inte liksom underkroppen och benen så mycket. Ah. Så därför är det sjukt viktigt hur man placerar fötterna. För placerar man foten bra, då vågar man liksom lita på det man står på. Och då blir det automatiskt att det är lättare att använda, att trycka ifrån med benen och använda höften. Mm. Så den delen du vill stå på med skon, det är liksom här. Här. Exakt, så du vill inte ställa dig liksom så här, ja, eller göra något sånt där, utan liksom typ vid stortån ungefär. Så något sånt där? Exakt. Okej. Okay. Nice. Och sen fot! Bra. Och sen... Har du... Exakt. Ja, du kan ställa dig sådär. Ja, just när man ska planera sin klättring. Jag går bara nu. Ja, men kör nu. Ja, ett till. Bra. Så. Easy. Nice. Ja. Jag är trött redan. men jag tycker det var bra. Det var bra på placeringar. Och sen så som du sa, nästa grej är att man vill liksom kolla vart problemet går och försöka så här, ha en plan för hur man ska göra. Men det kan vara väldigt svårt när man klättrar typ första gången. Ja. Att så här, ska göra så här och så här. Men i alla fall kolla vart greppen är. Ja, det kan vara bra. Medan klättringen fortsatte och väggarna blev svårare och svårare gjorde jag mitt allt för att imponera på Matilda. Vilket funkade ibland. Nice! Wow! Bra! Och ibland inte. Nej! Däremot imponerade hon på mig. En hel del. Sen var det dags att packa ihop väskan och ge sig ut i naturen. Där berget väntade på oss. Ja! Okej då. Då var det dags för the real deal. Matilda är redan här så jag ska gå och möta henne. Och jag har tränat hårt nu på vägen hit. Med greppstyrka. Jag har verkligen försökt. Let's go. Välkommen! Tackar! Vilket berg! Örnberget. Ja, visst är det fett? Läskigt. Ja, det är lite intimidating första gången man kommer hit. Hur stort är det? Jag tror de längsta lederna är typ runt 20 meter. Okej. Okay. Ja, så det är högt för att vara Stockholm, Sverige. Ja, det är natur. Verkligen. Glider in då? Yes! Okej, var ska vi klättra någonstans då? Jag tänkte att vi ska välja en led åt dig, men inte här i överhänget, men där tänkte jag klättra. Det känns helt omöjligt att göra det. Ja, men det är, för det första så är det ju ledklättring som måste klippa i repet själv på vägen upp. Ah. Och ja, det har ju du aldrig gjort. Nej. Så du ska få köra lite mer vertikal led på topprep. Det blir superbra. Ja. Och det finns ju, finns hur mycket klätt som helst här, så det finns mycket att välja på. Ja. Ah. Läskigt att det är liksom inte dedikerade handtag, så här får man ju bara frilansa, känns det. Ja, man får exakt frilansa sig upp. Det här är berget jag ska bestiga. Ja, jag tänkte det. Vad tror du? Den här första ser ganska lugn ut, men sen så blir det väldigt läskigt där uppe, tror jag. Ja, men då följer man den här sprickan där och sen så kommer det upp i liksom hörnet. Ja. Jag tror det kommer vara lugnt. Vad är det för svårighetsgrad här då? Jag tror att det är en 6A. Tjuff! Jag vet inte om jag är höjdrädd. Det känns lite som att jag kanske är det. För att, eller jag blir helt yr om jag kollar upp så här. är man höjdrädd då? Ja, men det kan nog finnas en tendens i det. Fucking hell! Dubbelkolla inte innan. Men vi får väl se hur det här går. Ja, vi får se. Men jag tycker det är sjukt att det här är i Stockholm. Eller hur? Ja. Och det finns ganska många klippor runt, alltså utanför stan. Som man liksom aldrig lägger märke till om man inte klättrar. Nej. Men det här är ändå så ikonisk Stockholmsklippa. Okej. Ja.
Du är jättebra, Matilda. Åh, tack. Det kommer gå bra det här. Du ser inte alls rädd ut. Nej, jag känner mig ganska lugnt faktiskt. Ja, du har gjort det här några gånger i alla fall. Ja. Uff, kan ni kolla upp så där? Jag blir yr och kolla upp. Wow. Mår. Jag blir yr och kolla upp. Så där då. Yes. Easy peasy. Nu är det din tur, kära. Ja. Ja, men vi kör igång då. Ja. Egentligen skulle jag vilja gå nervös kissa, men vi struntar i det. Vi kör då. Ja, let's go. Hjälp. Okej, okay, let's go. Säkring klar. Klättrar redo? Vad var det? Jag klättrar. I'm climbing. This bad boy. Och sen, nu när jag sett på Matilda så ska man vara lugn och sansad. Exakt. Keep it cool. Och så ska man känna berget. Bra. Exakt, så jobba upp fötterna. Nice. Hur fan gör man det här då? Okej, okay. Där har vi ett grepp. Ser jag professionell ut? Nej. Nej. Jag vet. Det här blir fan svårt. Ja, nu kommer kruxet. Det svåra. Hur fan gör man det här? Nu, du ser ut till höger där. Ja. Det är ett jättebra grepp som det är ett litet kritat streck på. Upp dit? Ja. Hur fan ska jag komma dit? Det var så jävla jobbigt. Det är helt sjukt. Jag är död. Ah. Mamma. Bra. Det var fucking jobbigt gjort. Är du klar? Nej, jag är klar. Eller, jag är klar. Ja, du är klar där. Yes. Man måste vara cool på vägen ner. Ja. Akta mig bara. Alltså, det där. Det var så fucking jobbigt. Du anar inte. Hej Pontus. Jag har helt annan respekt för de som klättrar så här. Alltså. Jag tyckte ändå att det såg lätt ut. Eller ganska. Alltså, what the fuck är det som händer? De här greppen var nog stora, alltså de är säkert skitstora, men jag förstår inte ens hur man... Ja, oh, jävlar. Wee. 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 Bra kört. Jag vill så gärna se hur det där såg ut. För det kändes som att jag bara var full pirat på väg upp till något konstigt berg. Men bra. Tack så mycket. Nice! Du var ju verkligen inte höjdrädd. Jag fokuserar så mycket på berget. Bara uppåt. Ja. Jag tänkte knappt på att det fanns något neråt. Ja, men nice. Jag överlevde i alla fall. Ja, välkommen ner. Ja, tack. Nu ska du klättra det absolut sjukaste någonsin. Ja, nu, jag ska klättra i överhänget nu. Okej då. Nu ska Matilda ge sig på den svåra väggen. Det här är helt ofattbart för mig. Det här ska bli väldigt spännande att se. Okej, men Matilda, om man ska få någon slags någon perspektiv, hur svårt är det? Jag kan inte säga det. Bakom kameran här så hörde jag att det är få människor i Sverige som klarar av att klättra här. Majoriteten av de som klättrar seriöst kommer aldrig kunna klättra. Ja, det är så? Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Det är några få personer i Sverige som klarar att klättra. Jag klipper nästa också. Så jag pluggade business and economics på Handelshögskolan här i Stockholm. Ja, men jag tänkte typ att det var dags att bli vuxen och typ skaffa ett riktigt jobb. Så jag gjorde massa internships eller praktik under tiden då jag pluggade. En tidig kväll var typ klockan 11. Och det var också helt normaliserat att det var så.
Och sen så hade jag jobbat från klockan 8 på morgonen till 4 på natten. Så satt jag i en taxi på väg hem och var bara så här, vad gör jag med mitt liv? Typ? Eller är det så här jag vill leva? Liksom? Och så bara kom jag till den mest uppenbara insikten någonsin, att jag absolut inte vill göra det. Och att jag känner att klättring är någon typ en gåva som jag har fått, eller talang som jag vill göra någonting med. Dagen efter så skrev jag till min coach som jag hade jobbat med sedan jag var 14 typ. Men inte då senaste åren, för att jag hade pluggat och jobbat. Och frågade om han ville börja coacha mig igen. Och han svarade direkt att han ville det. Och sen typ ett halvår senare så klättrade jag på heltid igen. Men jag hade liksom ingen aning om hur och på vilket sätt jag ville bygga mitt liv kring klättring, utan det var bara som att kasta sig ut lite och så hände saker på vägen. Men det var typ det svåraste och bästa och mest självklara beslutet jag tagit, tror jag. Och det var 4 år sedan, så... Gick bra. Sjukt, ja. Shit, vad grym du är. Tack så mycket. Jämlan. Och Matilda, du blev ju den första nordiska kvinnan som har klarat 9A. Ja. Hur känns det? Alltså för mig, för jag kan inte greppa hur jävla svårt det är. Och jag har sett så videos och jag gick in och kollade. Ah. Och du vet, de här greppen du gör, de är ju liksom helt jävla omöjliga. Men de är väldigt små. De är väldigt, alltså det är som en liten nöt som sticker ut. Men hur många försök tog det att göra den vägen? Alltså det var mer så att det var verkligen typ när jag började klättra så blev det också som en typ dröm att klara 9A någon gång. Men jag tänkte att det är så här omöjligt mål. Så när jag liksom bestämde mig för att byta bana i livet, så var det typ mitt stora mål då, alltså specifikt blev att försöka klättra 9A. Mm. Och sen typ då 2 år senare, så det var ju typ det jag tränade för hela tiden, men sen hade jag massa andra grejer jag ville göra på vägen liksom fram till dess. Så egentligen hade jag ju förberett mig för att försöka göra det under 2 års tid. Och sen så var det bara en sån här sjuk resa då allting typ föll på plats. Mm. Det hade typ regnat varje dag i en månad. Och när det regnade så går det inte att klättra och allting blir blött liksom. Men så första dagen som vi kommer dit då i Tyskland, Frankenjura heter området, så är det första dagen som det inte regnar. Mm. Och sen så blir bara vädret bättre och bättre och bättre. Och sen så gjorde jag leden efter en vecka. Tog en vecka? Ja, med 2 års liksom. Exakt, så jag hade ju tränat jättemycket och kände att jag hade kapacitet att klättra 9A ändå när jag kom dit. Men hur känns det att göra en sån grej då? Att verkligen ha fullt fokus på en sak så länge och sen så när du klarar det? Det var verkligen så typ obeskrivlig känsla. Ja. Jag tror alltså typ jag också när jag liksom klippte ankaret, alltså den sista karbinen, så var det så här, jag kunde liksom inte tro att det var sant. Mm. Jag tror jag var helt liksom tagen av stunden och jag kommer typ inte ihåg bara så här fragment från när jag klättrade. Det var verkligen så totalt flow. Häftigt. Så en av de coolaste upplevelserna i mitt liv, verkligen. Matilda? Ja. Jag är så trött nu. Vad bra. Efter en liten vägg. Jag har så sjukt stor respekt för vad du gör. Det är helt galet att se. Jag har aldrig sett liksom in person någon klättra så här. Det ser helt galet ut. Så jättestort tack. Ja, tack själv. Jag har haft den absolut bästa lärare man kan ha. Och det är jag väldigt glad över. Nice. Nu ska jag bege mig. Ah. Och hem och sova. Jättebra jobbat idag. Så kul. Tack så jättemycket. Ha det bra. Hej då. När vi vinkade hej då och jag begav mig hem, så var det en sak som fastnade lite extra mycket från mitt möte med Matilda. Och det är att man inte ska ge upp på sina drömmar. Fortsätt kämpa och tro på dig själv. Vi ses i nästa video.